Jag tror jag ska gå in och ta ett snack med juryn. Om man är så modig, trots att man håller på att skita i byxorna av nervositet, kommer in och ställer sig här och sjunger för er och går härifrån utan en guldbiljett när man sjunger ganska bra, då undrar jag, hur tänker ni? Alltså, är det du eller jag som bestämmer här? Det är du. Ja, då är det ganska klart, eller? Så, det här är bara dra. Dra hem. Okej. Okay. Vet ni vad? Nej, men vad fan, så kan du inte göra. Hörru, jävla, vem var det som fick gå vidare? Hallå? Nej, men bara för att han... Hörru! Han som var för nervös nyss, gick han vidare bara då? Ja, men ja. Du, vet du sånt? Då tycker jag vi delar ut den till kamerakillen här också. Ska du vara med? Du är vakt, vill du vara med också? Så kan man inte dela ut det. Jag har snott den här av dem. För att jag står utanför och lyssnade på dig. Så börja inte skaka nu utan krama mig istället.